jackpot. Expresstågen kör det här spåret och sköldpaddorna kör på det andra spåret. Det är ju för sköldpaddorna vänder ju här. Och då, kör de in, då ska de köra in på rätt plattform att vända på. Kör vi om en sköldpadda nu eller öppnar vi inte in? Vi möter nog dem i Åkers Rune. Men alltså, kör ni dem när vi gick före in till östra? Nej, det gör vi aldrig. För det kommer inte östra för oss i alla fall då. Ja. Det är så himla drygt att åka den tågen tycker jag. TX9 här utöver. Sorry. Det är nog bli TX9 här efter. Den är svårt att lämna. Okej. Det är väl HTC då? Det är den. Mobiltelefonen. Ja, vem är den? Det är väl den som gäller här efter. Ja. Fick med den? Tror inte det. Nu
skarp kurva här. Han verkar älska sitt jobb. En sån här keps.
det kört. Testar den här fasta uppkopplingen och så kan man ställa. Mobilen kan visa att den är online flera minuter efter att man var ut, så nu var det drygt. Är fängelse här?